Ja, Alnö kommer till Tulevallen, vinner derbymatch med 3-1 och fjärmar sig från det här förhatliga kvalsträcket neråt. Tränar Jonny Svelander, vad säger du om matchen idag? Alltid skönt med 3 poäng, säger jag till att börja med. Vi gör en bra första halvlek tycker jag. Vi spelar ungefär som vi vill. Små detaljer som vi vill styra till i paus bara. Men andra gör vi inte alls någon bra halvlek. Spelmässigt är långt ifrån vår kapacitet. Men vi vinner med 3-1 och det är viktigare idag. I det här läget. Jag skulle helt skötten och styr till någonting i paus kanske. Ja, man ska hålla käften ibland. Ja, men det såg ju stabilt ut i andra. Det var ju sista. Ja, de gör reduceringen 79. Då hade vi lite momentum då. Men det var ju aldrig någon fara på taket. Ja, min puls var ganska hög där, för jag tyckte inte alls... Men det är om ni leder med 5-0. Alltså. Nej, då är jag lugn. Ja, några du vill ge lite extra plus för? Ja, nej, jag Adam Lindstedt och Kim Tomly är jättebra i mitt försvaret. De gör ju att det inte blir några problem för att man får skapa någonting helt enkelt. Om sen... jag tycker att som helhet var mittfältet lagets bästa, för ni kom ju igenom framförallt i första halvlek så sårade ni dem enormt på mitten. Ja, nej, men det har fungerat bra. Vi har ändrat lite spelsätt. Nu ska jag inte ta dem exakt hur vi gör, men vi har ändrat lite grann så vi får ha mer boll på mitten. Lite grann som vi hade i fjol. Så att, och det har funkat bra. Jag ser om de kvarvarande matcherna nu. Känns det lite lättare efter 6 poäng ner till Matfors? Ja, om du tänker på tabelläget så känns det ju skönare att gå ut och spela, men vi vill ju fortsätta vinna. Det är så här. Vi sa ju redan före säsongen att vi vill vara på övre halvan och dit ska vi fortfarande. Ja, men då önskar vi Jonny Svelander lycka till och så får vi se hur långt Alnö kommer upp i tabellen. Tack. Tack för idag. Tack.